Det var fantastiskt att se. Den här dansen som vi just har fått vara med om, den är inspirerad av och gestaltar ett längre bibelstycke. Och jag tänker att det ska jag läsa nu. Ha kvar det du just såg på näthinnan. Och så lyssna nu till en berättelse ur Johannes evangelium kapitel 13. Jesus steg upp från bordet, tog av sig manteln och band en handduk om livet. Sen hällde han vatten i tvättfatet och började tvätta lärjungarnas fötter och torka dem med handduken som han hade bundit om sig. När han kom till Simon Petrus sa denne till honom: Herre, ska du tvätta mina fötter? Jesus svarade: Vad jag gör förstår du inte nu, men senare ska du fatta det. Petrus sa: Aldrig någonsin får du tvätta mina fötter. Jesus sa till honom: Om jag inte tvättar dig har du ingen gemenskap med mig. Då sa Simon Petrus: Herre, tvätta inte bara mina fötter utan också händerna och huvudet. Men Jesus sa till honom: Den som har badat behöver bara få fötterna tvättade. I övrigt är han ren. Och ni är rena, dock inte alla. Han visste nämligen vem som skulle förråda honom. Och därför sa han att de inte alla var rena. När han hade tvättat deras fötter och tagit på sig manteln och lagt sig till bords igen, sa han till dem: Förstår ni vad det är jag har gjort med er? Ni kallar mig mästare och herre, och det är med rätta, för det är jag. Om nu jag som är er herre och mästare har tvättat era fötter, är också ni skyldiga att tvätta varandras fötter. Jag har gett er ett exempel för att ni ska göra som jag har gjort med er. Sannerligen jag säger er, en tjänare är inte för mer än sin herre, och en budbärare inte för mer än den som har sänt honom. Vet ni detta? Är ni saliga om ni också handlar så? Tvätta varandras fötter. Det här är den enda berättelse i Nya testamentet där Jesus själv uttryckligen säger: Jag har gett er ett exempel för att ni ska göra som jag har gjort med er. Under 100 dagar så läser vi Johannes evangeliet. 100 dagar med Jesus, och nu närmar vi oss finalen. Och man kan säga om Johannes evangeliet, det är 21 kapitel, att de 12 första kapitlerna, det handlar om vad Jesus har att säga i stort sett till alla. Offentliga handlingar i syfte att väcka tro. Han gör saker inför en stor publik. Men från och med kapitel 13 och med början i den här händelsen jag just har läst, då sluter Jesus kretsen. Och nu talar han till dem han särskilt har valt. Det är lärjungarna, de som är lite närmare. Och just därför är det så intressant att hela den passagen börjar med den här berättelsen. Där Jesus tydligt säger till lärjungarna: Nu har jag gett er ett exempel, varsågod och följ. När jag läser den här berättelsen så är det egentligen två saker jag i huvudsak har tänkt att jag ska tala om idag. Det ena är: vad säger den här berättelsen till mig? Vad har den här berättelsen att säga till dig? Vad är egentligen poängen med det här? Och det andra jag kommer att säga, det handlar om vad den här handlingen säger om Jesus. I huvuddrag är det mina två spår. Det första:
vad säger den här berättelsen till mig eller till oss? Och det andra, vad säger den här handlingen om Jesus? Så det är mina två huvudpunkter. Och jag börjar med den första. Vad har den här berättelsen att säga till mig? Ja, för det första säger Jesus, saliga är ni om ni får tag i det här. Han uttrycker inte, han säger så här, vet ni detta är ni saliga om ni också handlar så. Det vill säga, det här är någon sorts väg in till salighet. Det är riktat till dig. Känner du dig ibland lite otillfredsställd med ditt liv? Tänk efter nu. Tillhör du den ganska breda kategori som emellanåt känner sig lite vilsen? Händer det att du känner dig tom eller utan inriktning? Grubblar du ibland på om ditt liv verkligen är meningsfullt? Om du känner igen dig i något av det jag sa, då skulle jag vilja säga, då ska du lyssna på detta. För nu säger Jesus att den som gör det här blir salig. Jag vet inte, jag tar för givet att vi alla egentligen är ganska individualistiska, självupptagna konsumenter. What's in it for me? Nej, men allvarligt talat, vad får man ut av det här? Det är faktiskt det Jesus talar om. Ja, det du kan få ut om du lyssnar till det här och följer detta, det är ett visst mått av salighet. När man läser lite bibelöversättningar så finns det där ordet salig med några olika betoningar. Ibland står det lycklig. Lycklig den som. En synonym till salig. Vad handlar det här om? Det handlar väl ändå om en känsla av tillfredsställelse. Jag mår bra. Det här känns rätt helt igenom. Att vara salig, åtminstone som jag tolkar det ordet, har ju också med sig en doft, en smak eller en dimension av Gud. Det är inte bara det där allmänna lyckoruset för att allting går min väg. Det finns en andlig dimension i saligheten. Den blir lite mer flerdimensionell än bara känslan av att allt är okej. Att vara salig ger min glädje och min tillfredsställelse en sorts andlig dimension. Så vad säger det här till mig? Ja, för det första säger Jesus rakt ut. Om du hör det här och gör det här så blir du en salig människa. Värt att lyssna. Det andra han då säger, om man nu ska få det här, vad gör jag då? Ja, säger han, min tolkning. Vägen till salighet handlar om en frivillig inskränkning av min egen frihet och mina egna valmöjligheter till förmån för någon annan. Jag säger det där en gång till för jag ruvar lite på den här formuleringen. Vägen till salighet enligt Jesus handlar om en frivillig inskränkning av min egen frihet och mina egna valmöjligheter till förmån för någon annan. Jag tror att det är Jung, en av de här stora förgrundsgestalterna inom psykologin eller psykoterapin, som har sagt att i de flesta människors liv är det så att fram tills man är 40, jag tror man idag måste säga 50, så växer man ut i livet. Man utbildar sig, man skaffar sig arbete, man ska bosätta sig, i bästa fall bilda familj, kanske få barn. Det är som om livet expanderar. Men någonstans vid 40, säger Jung, och jag säger 50, för det är nog så det ser ut, så händer det något i människors liv. Man expanderar inte längre.
Man kan inte få gå en utbildning till för man börjar bli för gammal. En del människor tror att om man då startar om med en ny familj och ett nytt jobb och ett nytt hus så kan man liksom, ni vet, nollställa räkneverket igen. Men ser du, så funkar det inte, även om många nu försöker det. Någonstans där, i den här fasen av livet, så säger Jung att man står inför ett av sina viktiga vägval. Istället för att nu växa utåt, expandera, så finns möjligheten att börja växa inåt eller mogna. Det är ju bara det att allt för många idag väljer inte den vägen. Jag läste en artikel för inte så länge sedan som handlade om de här 50-åringarna, och jag inser att jag är ju där alldeles runt hörnet. För det som händer när barnen flyttar hemifrån och när inkomsterna rullar in och ingen längre tömmer kontot, det är att man plötsligt har ganska mycket att spendera på. Vem då? Sig själv. Och så konstaterar den här artikelförfattaren att det finns en grupp som jag själv nu då kommer att tillhöra och som en del av er redan tillhör, känner inte allt för utpekade nu, vi talar om det generellt. Som lägger ner ganska mycket på att vårda sig själv, ta hand om sig själv, skapa sina egna upplevelser. Och så konstaterar den här artikelförfattaren att det verkar som att ganska många människor runt 50, de blir sina egna barn. När mina barn flyger ut och jag inte har dem att ta hand om, vem riktar jag då energin emot? Jo, mig själv. Men om du då bara lyssnar till det Jesus säger, så kan du nog hålla med om att han ganska tydligt förklarar detta som en återvändsgränd. Den som bara lever för att tillfredsställa sig själv kommer i tidens längd att bli allt mer otillfredsställd. Detta är en av livets stora paradoxer. Ju mer man lever enligt den här devisen, jag gör det jag känner för, desto mindre verkar man känna för. Vad ska man då göra? Jo, säger Jesus, vägen till salighet, till livstillfredsställelse, till lycka med gudomligt ursprung, det handlar om att frivilligt avstå från och inskränka sina egna möjligheter till förmån för någon annan. Känn på den. Jag har ju vigselsamtal emellanåt. Det är en av de fantastiskt roliga uppgifterna man har som pastor. Att få tala med människor inför de här stora besluten i livet. Och nu tänker jag återge ett samtal som aldrig har ägt rum. Observera detta, det är påhittat detta samtal. Så se dig inte omkring och undra vem är denna olyckliga människa. Men bara tänk dig nu in i följande situation. Jag sitter med ett par. Vi har stämt träff, möts i kaféet här nere, och då kommer ju mannen lite innan hustrun. Och när vi slår oss ner där så möter jag en solstrålande ung man som äntligen ska få förenas med sitt livs kärlek. Och så börjar vi småprata i väntan på att hon ska komma. Hon har väl fastnat i lokaltrafiken någonstans. Det här har aldrig hänt. Och när vi börjar prata så efter ett tag så glider vi in på förväntningar och förhoppningar. Och då säger denna unga man, du vet, jag ser så fram emot detta. För sen jag flyttade hemifrån så har jag ju fått sköta tvätten själv. Äntligen har jag fått tag på någon som ska sköta min byk. Och du vet, jag har fått laga mat och det har blivit mycket fiskbullar. Men äntligen har jag hittat någon som ska laga mat åt mig. Och du vet, det värsta jag vet, det är att städa. Det är väl så tråkigt som man kan dö. Hjärnan stannar. Jag har hittat kvinnan som ska sköta mitt hushåll. Sen är det här med pengar. Vet, jag tycker det är svårt. Jobb är inte roligt. Men hon är ju högutbildad, högpresterande. Jag räknar iskallt. Men att hon kommer att ha en stark professionell karriär
och försörja mig resten av mitt liv. Tro mig, jag är en lycklig människa. Du, vad tror du man som pastor säger en bit in i ett sånt samtal? Men det dröjer inte länge, jag hinner inte kommentera det här. Jag är bara överrumplad, precis som du just nu. Så kommer ju den här kvinnan och jag tänker, stackars kvinna. Vi hinner inte långt förrän mannen som har druckit 2 kaffe på hennes bekostnad behöver besöka toaletten. Och när vi blir kvar, jag och kvinnan, då säger hon, kan du tänka dig? Jag är den lyckligaste kvinnan i världen. Och jag tänker, hur menar du nu? Jo, säger hon, du vet, det värsta jag vet, det är att städa. Det är ju så tråkigt så hjärnan dör på en. Men äntligen har jag hittat en man som kan ta hand om. Och du vet, det här med jobb. Jag har ju visserligen läst många och långa utbildningar, men jobb är överskattat. Jag vill ju ha en försörjare. Står det inget om det i Bibeln, du som är pastor? Jag tror ju att, är ni med? Någonstans en bit in så här långt i ett sånt här samtal så skulle nog de flesta av er, liksom jag, detta har aldrig hänt och jag hoppas sannolikt jag aldrig ska vara med om det här, så skulle man nog behöva säga till de här, hörrni, det här kommer inte att bli bra. Därför att en god relation handlar inte bara om vad du kan få ut av någon annan. Ska ni bli lyckliga? Så måste du också avstå, offra, kompromissa, ge upp, investera. Egentligen tänker jag att detta är självklart. Men hela vår kultur talar ju till oss som om vi vore en av de här 2 nykära. Det är bara det att nu handlar det om mig själv, mitt och mina. Vad är det Jesus säger? Han säger att verklig lycka, den kan en människa bara få när man frivilligt, medvetet inskränker sina egna möjligheter, friheter och val till förmån för någon annan. Och så säger han, jag har gett er ett exempel. Gör som jag så blir ni saliga. Hur svårt kan det vara? Jag har ju någon gång citerat det där första budordet, eller ni vet, det första som Gud säger till människan. När han har skapat människan så kommer första befallningen från Gud. Och som västerlänning och med min bakgrund så är man ryggar lite grann inför integritetsfrågorna. Men när Gud har skapat man och kvinna så ger han dem en befallning. Hur lyder den? Föröka er och uppfyll jorden. Ska man behöva instruera folk om sånt? Man hajar lite grann till inför det där påståendet. Ska det där sägas? Och om det nu är sagt, måste det stå i Bibeln. Men vad ligger egentligen i det där påståendet? Ja, men jag tror att det där rymmer en sorts livserfarenhet som man ska ta på allvar. Att bli förälder innebär ju att 24/7, 20 år till att börja med, utan någon semester, vara totalt ansvarig för en annan människas liv och framtid. När de är små håller de en vakna på natten, och när de blir tonåringar så fortsätter de på samma sätt. De kostar en otroligt mycket pengar och de säger ju väldigt sällan tack. Men någonstans ligger en andlig insikt och hemlighet i detta. Vet du varför du är skapad av Gud? Vad är den djupaste tillfredsställelsen i livet? Jo, det är att få ta de resurser jag har fått, den kompetens jag har, alla erfarenheter jag har, och så få överlämna det till nästa generation. Och se till att när jag en gång dör, då är jag ordentligt barskrapad. För allt jag är, allt jag har gått åt till att ge in i den generation som ska följa mig. Och om du nu inte har barn, för alla får inte det. Alla hittar inte den människan att leva med. Så skulle jag ändå säga
att i det här bibelordet finns en hemlighet för varje människas liv med avsändare från Gud. Du är inte till för dig själv, utan livets djupaste mening handlar om att ge det jag har, min kraft, mitt liv, till de som behöver det. De som ska ha mitt skydd, de som behöver mitt värn, de som behöver min guidning. Kan jag få ge det till dem och sällan få höra ett tack? Och kan jag, när jag blir gammal, inse nu är det tomt, då har jag gjort det jag ska. Salig är du då. Hänger ni med? Detta är vad Jesus säger. Och så säger han, jag ger ett exempel för att följa. Och då tänker jag på mig själv. Måtte jag inte bli mitt eget barn när jag börjar komma upp i åren och mina egna barn flyttar hemifrån. Måtte jag istället fortsätta att söka efter den som jag skulle kunna få avstå någonting för, investera någonting i, försöka ge kraft och support till. Det är nämligen vägen till salighet. Vad har du för förhållande till fötter? Du behöver inte tänka på dina egna fötter. Allvarligt talat, vad har du för förhållande till andras fötter? Jag har inte jobbat mycket med PowerPoint och jag vill säga att jag var väldigt frestad att göra det idag, men jag ska avstå, för det är ju inte alltid så roligt att få bilder på andra människors fötter. Det finns ju ett skäl till att fötterna finns liksom på andra sidan näsan, om man nu tittar på det hela. Det Jesus gör är ju att han tar sig an lärjungarnas fötter. Och så han tar av sig kläderna och så tvättar han deras fötter och så säger han, nu har jag gett er ett exempel att följa. Som barn läste jag Fantomen, en tidning om en superhjälte. Jag läste Stålmannen. Jag var otroligt fascinerad av Tarzan. Och för er som nu är lite yngre, jag vet inte om de här tidningarna finns, men de fyllde min barndom. Sen blev jag kristen, någonstans i mitten på gymnasiet. Då fanns det många sådana här böcker, jag läste massor av dem, som handlade om någon sorts kristna Tarzan-personligheter, eller kristna Stålmän, eller kristna Fantomen. Ni vet, de här som var unika med alldeles speciella gåvor och som gjorde grejer som jag aldrig skulle kunna göra. Och någonstans inom mig så tänkte jag att finns en Tarzan i mig med. Jag har en unik förmåga och ska göra grejer ingen annan kommer att klara av. Men det har inte hänt än. Låt mig säga, Jesus tvättar fötter och det är gott om fötter runt omkring dig. Det är inte särskilt charmigt. Men det är precis det han gör. Så säger han, alldeles runt hörnet så har du fullt av möjligheter. Och det handlar om andra människors fötter, inte nödvändigtvis bokstavligt talat. Men det kräver inte så stor intellektuell övning eller så unika gåvor. Runt omkring dig finns det massor av människor som skulle behöva hjälp med vardagliga bestyr. Tänk om du skulle inskränka din frihet något för att hjälpa någon annan. Tänk om du skulle göra ett ingrepp i din personliga sfär för att någon annan som är rejält smutsig om fötterna skulle få chans att få hjälp av dig. Det Jesus talar om är inga hjältedåd, utan det är någon sorts vardagsval man kan göra. Och när jag läser det här så tänker jag på några av de människor som vi pratade om i veckan faktiskt, när vi hade pastorsamling och vi bad. Jag tänker på några av dem som har en smågrupp. De har valt att flytta till Kista för att där hjälpa människor som lever med oerhört små marginaler, som inte klarar det svenska samhället, som inte får ordning riktigt på sitt liv. Många av dem nyanlända. Så har vi några i den här församlingen som har sagt, kanske kan vi vara till någon hjälp för dem.
Och när vi hade smågruppsledarträff, Lena berättade, min kollega, så säger hon att de här två som inte är tonåringar längre, de sa faktiskt, vi är lite trötta. Finns det någon som skulle kunna hjälpa oss? Och det handlar sannoliken om att tvätta fötter. Jag tänker på en annan av våra smågruppsledare. Där man i familjen kämpar, i den här familjen som leder denna smågrupp, själv kämpar med mycket svår sjukdom. Och så berättar de att du vet, varje vecka så ringer vi ett samtal till var och en i den här gruppen och frågar, hur mår du? Hur är det? Hur går det? Och det är flera i den här gruppen som på något sätt är lite ensamma, inte helt anpassade till allt det här vanliga, ni vet, socialt kompetenta. Men säger de, vi har gjort det här valet. Det är det här vårt liv handlar om. Och så hör man det här. Och så frågar ju någon av oss, vem ringer er? Nej, det är ingen som ringer. Men så inser man, det finns människor som gör val. Och de behöver inte alltid vara så dramatiska. De handlar inte alltid om de här hjältedåden som kommer att skrivas böcker om eller stå i tidningar. Det handlar om vardagssituationer, om verkliga människor, om omständigheter där jag tänker, där kan jag vara med och tvätta fötter. Det kräver ingenting. Det kan alla göra, men man måste fatta ett aktivt, medvetet beslut att inskränka lite på mina friheter och mina möjligheter till förmån för någon annan. Det är ett mycket medvetet och aktivt beslut. Och jag säger igen, Jesus säger att det är den sortens beslut som är vägen till salighet. För några söndagar sedan så gjorde vi en insamling efter gudstjänsten en trappa ner till förmån för en familj där mannen har blivit dödad i fängelse i Libyen. En kristen familj som reste som gästarbetare från Egypten till Libyen. Mannen blev tagen till fånga, satt i fängelse och misshandlades till döds. Kvar finns en mamma med två tonårsbarn. Och vi var ju med och sa att vi skulle vilja understödja det här arbetet på något sätt. Men ingen av oss räknade med att det skulle gå så här. Vi gjorde en insamling för vi konstaterade att ska den här kvinnan tillsammans med sina två tonåringar har någon chans att starta om behöver hon 100 000 kronor. Kan du tänka dig? Vi fick in 25 000 den där söndag eftermiddagen. Men ännu större är ju att jag fick ett mejl i veckan där det stod att någon familj, jag vet inte vilken, sa att det som nu fattas för att ge den här familjen en ny framtid, det tänker vi betala. Och då inser jag, detta är människor som har gjort ett medvetet och egentligen kostsamt val att inskränka på personlig frihet, möjligen avstå en semesterresa. Därför att någon annan just nu behöver pengarna. Och det avståndet som finns mellan den familjen och den här familjen någonstans i kretsen av oss gör att ett tack förmodligen inte kommer att nå fram. Men jag tänker, detta är vägen till salighet enligt Jesus. Han säger, jag har gett ett exempel att följa. Det ligger inom räckhåll och det hör till vardagen. Och det är sällan så charmigt som vi hoppas på. Det är smutsiga fötter. Men Jesus säger, det handlar om. Välkommen att göra det valet. Vad säger nu det här, den här händelsen, vad säger det här exemplet till oss? Det säger att det finns en väg till salighet. Det handlar om att inskränka sin egen frihet. Och det handlar om andra människors smutsiga fötter. Ta med dig det. Vad säger nu den här berättelsen om Jesus? Det är kanske det viktigaste för mig. Det är i alla fall det jag själv tycker är viktigast att få säga idag. Vad säger den här berättelsen om Jesus? Har ni någon gång i någon tidning gjort den här Finn fem fel?
Man har två bilder och på en så är det fem grejer som är fel. Det är något som inte stämmer. När jag läser den här fantastiska berättelsen så tänker jag direkt, finn fem fel, det är ju något som inte stämmer. Ska det vara så svårt? Det är ju en som ska bort, eller hur? Möjligen två skulle jag säga. Det finns i alla fall en som inte borde vara med om det här. Vet ni vem? Av de som nu ligger där och får sina fötter tvättade så är det ju en som, vet ni vem? Vad heter den lärjungen? Det är ju Judas. Jag sa ju just att fram till kapitel 12 så handlar det om det offentliga. Jag tänker så länge kan väl Judas vara med. Men sen från kapitel 13, det är jättetydligt när man läser, då handlar det ju om, allt handlar om de som Jesus liksom har valt och sagt, ni hör till, kom lite närmare mig. Och tänker jag, men Judas borde liksom fasats ur i kapitel 12. Hur svårt kan det vara? Inte ska han ligga med här. Eller? Och då kan man ju tänka, ja men Jesus kanske inte visste, det är väl solklart. Jesus vet precis vad Judas har för avsikter. Det är ju ingen överraskning. Han säger, en av er är inte red, men han tvättar hans fötter ändå. För mig är detta faktiskt evangelium. Och dessutom sitter det en till där som säger, du rör inte mina fötter. Hur självgod kan man vara? Jag kan tvätta dem själv, behöver inte dig. Du får inte ta dem, men ni vet, Petrus heter han. Vilket gäng detta är. Och det är ju likadant, de här är ju alla med när nattvarden instiftas. Judas är ju faktiskt med på det första nattvardsfirandet. Den natten då Herren Jesus blev förrådd, tog han ett bröd, bröt det, tackade Gud och sa, detta är min kropp som offras för er. Vem sitter vid bordet och hör? Jo, Judas. Och vem får en bit bröd och vem får en slurk ur kalken? Jo, Judas. Vad säger detta om Jesus? Vad säger detta om Jesus? Ja, för mig säger det att nåden alltid är större än synden. Att Gud alltid är starkare än vår svaghet. Att evangeliet alltid räcker längre än vi ofta vill skicka det. Att Jesus är fantastisk. Och så säger han, jag har gett er ett exempel. Häng på. Och ibland har jag tänkt, det där svider. För ibland är det ju så att man uppfattar att i min närhet finns människor som kanske inte bara vill mig väl. Jag vet det. Jag ser det. Och ändå tänker jag ska inte köra bort dem. Han har gett mig ett exempel att följa. Det finns en gräns när människor ibland går själva. Vad säger detta om Jesus? Vem är det jag tror på? Vad är det jag hoppas? Jag hoppas att nåden ska vara starkare än vår svaghet. Att Guds kärlek är rymligare än min snålhet. Att Guds generositet når längre än alla de begränsningar vi sätter upp. Ja, jag har en avslutning nu. Om du nu tänker in vid det här bordet så hör ju du att det jag just nu sa, det var ju att jag liksom var som Jesus. Jag sa det inte, men man kan få den uppfattningen. Han har gett mig ett exempel, jag gör som han. Men min fråga är, vem är jag egentligen? Och min fråga till dig, det är, vem är du egentligen? Ja, men jag hoppas och ber att jag gör som Jesus och i den meningen lever i hans efterföljd. Men ibland tänker jag att jag också är som Petrus och säger, jag behöver ingen hjälp. Tvätta de andra du. Där är det lortigt, men mig kan du låta bli. Och ibland undrar jag, är det jag som är som Judas? Förstår ni frågan? Runt det där bordet, de som får sina fötter tvättade, så finns det många med. Vem är du?
Och vem är jag? Och jag ber bara att nådens evangelium, för det är det jag tror på, att nådens evangelium med tiden skulle gröpa ur alla mörka skrymslen i mitt sinne och i mitt hjärta. Och att det exempel Jesus har gett med den enorma generositet att ta sig an min byk, att tvätta det som har blivit orent i mitt liv, skulle prägla mig och mitt förhållande till andra människor. Men man kan, när man läser en sån här berättelse, fundera på runt det där bordet vid den där måltiden, när han tvättar fötter, var är jag just nu? Och jag vill bara skicka det till dig att fundera på. Fundera på dig själv, ditt liv och dina val. Och vad du nu står inför och vad du ska göra med tid, med ekonomi, med kraft och resurser. Tro det Bibeln säger, nämligen att salig blir man först när man inskränker något av sin privata frihet. Det är vägen till lycka. Det finns så många människor som skulle behöva just dig och det du har. Imorgon ska jag vara med på en avslutning för en svenska kurs som några fantastiska tjejer i vår församling har gjort. För människor som är nya i vårt land och som bara vill få hjälp att lära sig språk och prata. Och jag tänker, det där är att tvätta fötter. Det där är helt fantastiskt. Det finns många som skulle kunna få plats att vara med och göra sånt. Fundera på vem du är. Fundera på vilka val du gör. Det är det jag vill skicka med dig. Om en liten stund ska vi öppna vår böneplats. Den ligger precis här på din högra sida i kyrksalen. Dit är du välkommen. Du som känner att någon behöver be för mig. Jag vill få hjälp med det. Vi tvättar varandras fötter. Det gör vi. Vi hjälper varandra med det som inte har blivit bra. Och om du visste det vi vet om varandra här, så kan du tänka, här finns det plats för många. Här finns det plats för dem som inte har fått ihop allting. Det gör det. Och vi tror att i Jesu närhet ryms många människor. Där finns det plats för dig som vill att någon ska be ner Guds välsignelse över ditt liv. Få hjälp med omständigheter eller sjukdom, svårigheter eller svagheter. Vad du vill, så är den böneplatsen till för dig. Och vi kommer ha en stund och vi ber, står tillsammans, lovsjunger Gud. Ta vara på den stunden. Antingen reflekterar du över det som är viktigt i ditt liv, det du har hört. Eller också ber du till Gud. Och är du ovan vid att be, prova då det. Sjung med en sång, be en bön. Försök formulera dig till en Gud du kanske ännu inte känner. Men jag vill säga, som känner dig redan väldigt väl. Ska vi be tillsammans? Jesus, jag tackar dig för att du är här och jag tackar dig för det den här berättelsen säger om dig. Tackar dig för att du är nådens Gud. Tackar dig för att i din närhet så finns möjlighet för många människor att göra comeback. Herre, jag tackar dig för att du tvättar fötter och för att du på det sättet ger ett exempel som vi kan följa. Och nu ber jag dig att du ska tvätta mina fötter en gång till. Herre, gör mig ren från det som inte ska finnas. Låt det liksom försvinna bort ur mitt liv. Låt försoningen och förlåtelsen förnya och rena mig. Och jag ber för oss alla här inne, Herre. Hjälp oss att göra val med vår tid, vårt liv, vårt engagemang, våra pengar, våra talanger som leder till salighet. Herre, se oss. Hjälp oss. Vi ber i Jesu namn. Amen. Alldeles strax kommer böneplatsen att öppnas. Men innan vi öppnar den, så lyssna till den här sången. Varsågod.